välkomna till en helt ny video. Alltså idag är jag fett bra. För här kör vi lite Fortnite. Det är ett spel som jag tipsar till alla er tittare. Jag kommer lägga upp mer videos, som jag säger i varje video. Och så vill jag ge en liten shoutout här. Prenumerera på hans kanal någonstans. Här ser jag nu. Ja, vad har hänt det senaste taget jag varit borta? Nej, alltså inte absolut ingenting. Alltså, jag vet inte vad som hänt det senaste taget, men... jag vet att jag ska lägga upp en ny video där jag och Otto gör en challenge. Och det är lite... Det är den här challenge. Jag har en video här. Så här ser det. Och den kommer komma om minst en vecka. Jag har det själv klart än. Jag kommer göra en vlogg på måndag. Som kommer komma upp. Och det kommer bli jättekul för er att kolla på. Så får ni höra det så... Bra.